Leva som man och hustru, det är att visa varandra omsorg. Ni får troget stå vid varandras sida, att höra samman i livet, i ljusa och mörka dagar. Thank you.
För 32 år sedan blev vi stolta föräldrar till en underbar liten tjej. Men
nu är det här bara rykte, men någon typ av fest. Någon som kommer fram till dig i natta på ett bord. The reason.